Framgång eller fiasko? Ett nytt klimatavtal närmar sig vid klimattoppmötet i Glasgow. Allt fler gravida efterfrågar kejsarsnitt och förlossningsvården krisar. Men jag har ju en förlossningsrädsla sedan innan. Och i och med hur förlossningsvården har utvecklats så var det ett självklart val för mig. Och butiksdöden eskalerar under pandemin. Tusentals har försvunnit på kort tid. Välkomna till Rapport. Ja, vid klimattoppmötet i Glasgow förs nu intensiva diskussioner på övertid om ett nytt utkast till slutdokument som kan vara klart nu ikväll. Okay, so what do you think so far? Let's do this. Did you get your way with the fossil fuels, sir? Let's do this. I think we can have a really good result today, but we still have a lot of work to do. Efter en natt full av möten och förhandlingar hölls avstämning mellan alla länder om morgonens förslag till slutdokument, men kommentarerna var få. Jag tror att jag ska säga att решение будет. Comments on finance. We're still going in. Negotiations are still on. Secretary Yadav, any comments? Inne i förhandlingssalen fortsatte informella förhandlingar i grupper. Could I please request if colleagues would take their seats? I'm sorry, I know I'm disturbing one or two discussions. USA:s John Kerry och Kinas chefsförhandlare hade intensiva samtal. Stridsfrågorna är pengar till klimatbistånd och den känsliga formuleringen om att fasa ut den smutsigaste kolkraften och så kallat onödiga subventioner till fossila bränslen. Are we optimistic? Well, we are very close to finding out what the views of colleagues is, but we've got a ambitious package. And the drafts that's on the table today, will that be the final draft? That's my expectation and hope, yes, absolutely. Det kan bli ett löfte till de fattiga länderna om dubbelt så mycket pengar till klimatanpassning, men inget konkret om pengar för att betala de klimatskador som redan sker. So you can see the difference between talking about it and actually putting money on the table. En sak som många lyft fram är att här inne finns en starkare enighet än tidigare om att sikta på 1,5 grad istället för 2. Och nytt är också att länderna ska förbättra sina klimatlöften varje år och inte bara vart femte. Och nu ska vi över till Glasgow där det nu verkar som att det är ett slutdokument på gång. Kalle Elfström finns där. Vad händer just nu, Kalle? Ja, nu är vi verkligen på målsnöret här. Alla är verkligen på helspänn. Under eftermiddagen har det varit de här samtalen där alla fått ge sin syn på det textförslag som finns. Nästan alla länder har varit positiva och velat stödja det, men lite ett undantag är Indien och Iran som har försökt blockera just det här om att tala om fossila subventioner och att fasa ut den smutsigaste kolen, och det är det man fortfarande inte har löst. Just nu så väntar vi på att det sista beslutsmötet ska dra igång här inne. Britterna vill gärna avsluta det här så fort som möjligt. Men eftersom den här frågan om kol och fossila subventioner är olöst, så pågår det fortfarande diskussioner i kulissen om hur man ska lösa det här mellan de stora elefanterna. Indien, USA, Kina och EU är någonstans här och förhandlar om precis hur man ska lösa den knepiga frågan. Mm. Hur nära är vi, skulle du säga? Ja, nu är det verkligen inte långt bort. Indien har ju velat få in en annan skrivning. De vill ju försvara sin kolkraft för att kunna ta sig ur fattigdom. Det var en väldigt tydlig med den indiska delegaten. Och Iran likaså. Men det blir ju en väldigt stort tryck på dem att acceptera det här trots allt. Det är 200 länder och det har redan varit gruppfoton här inne bland de länder som vill acceptera hela avtalet. Så att för dem är det här klart. Nu handlar det om att lösa det här på ett sätt så att Indien kan gå ur det här med hedern i behåll på något sätt. Man vill inte köra över ett så stort viktigt land. Tack Kalle, med från Glasgow. Ytterligare en person har hittats död vid gränsen mellan Belarus och Polen. Totalt har nu 9 personer hittats döda på den polska sidan och ett okänt antal på den belarusiska. Tusentals migranter befinner sig vid gränsen i hopp om att kunna ta sig in i EU. Den belarusiska ledaren Alexander Lukasjenko anklagas för att ligga bakom krisen.
Minst en person har dödats och fyra skadats i en explosion i Afghanistans huvudstad Kabul. Explosionen inträffade i ett område i västra Kabul där de flesta invånarna är shia-muslimer. Sedan USAs tillbakadragande har terrorrörelsen IS riktat flera angrepp mot just landets shia-muslimer. Här i Sverige har krisen inom förlossningsvården lett till massuppsägningar på flera håll. Och nu märker vården av att allt fler gravida kvinnor funderar på kejsarsnitt för att på så sätt undvika en akut situation. Felicia Karlsson i Sorsele födde sitt första barn för 7 år sedan. I samband med det utvecklade hon en förlossningsrädsla. Och när hon i somras skulle föda sitt andra barn och närmsta förlossningsavdelning var stängd önskade hon därför ett planerat kejsarsnitt. Jag tycker att det är hemskt att kvinnor ska vara tvungna att välja kejsarsnitt eller igångsättning för att vara säkra den plats och slippa färdas i bil och oroa sig över vad som kan hända om man inte hinner in i tid. Att förlossningar håller stängt över jul och nyår kan innebära långa resor för de gravida som bor i glesbygd. Det kan ta 5 timmar att ta sig till förlossningen, vilket är som att man skulle bo i Göteborg och tvingas åka till Stockholm och föda. Felicia Karlsson tror att förlossningskrisen kommer göra att fler kvinnor väljer alternativ som planerat kejsarsnitt eller igångsättning för att känna sig säkra när de ska föda. Statistik från Socialstyrelsen visar att planerade kejsarsnitt som görs på moderns önskan, alltså utan medicinsk anledning, ligger på relativt låga nivåer i Sverige men har blivit vanligare, något som också vården upplever. När jag började jobba som förlossningsläkare på 90-talet så var det ju jätteovanligt att kvinnor kom till sjukhuset och bad om ett planerat snitt för att de kände sig rädda eller sådär. Det har ju blivit väldigt mycket vanligare. Siffror visar också att det är vanligare för omföderskor att önska ett planerat kejsarsnitt än för förstföderskor. Bland omföderskorna är det ju kvinnor som har varit med om en förlossning där de har upplevt att den har varit traumatisk. Men där kvinnan upplevde en otrygghet, att hon inte fick tillräckligt med stöd, att hon inte fick smärtlindring när hon behövde. Du funderade aldrig på att föda. Det fanns inget sånt alternativ. Men jag har ju en förlossningsrädsla sedan innan och i och med hur förlossningsvården har utvecklats så var det ett självklart val för mig. Det är alldeles för tidigt att säga om detta kommer leda till att fler kvinnor känner att de hellre vill föda med planerat snitt. Men redan nu ser vi ju att det är fler kvinnor som hör av sig till oss och känner en oro för kommer det finnas en barnmorska som har tid för mig när jag kommer in? På kort tid har tusentals av landets butiker försvunnit. En utveckling som började med e-handelns intåg men som stigit brant under pandemin. Butikerna försvinner allt snabbare. Under åren 2017 till och med 2020 så stängde över 2000 butiker i Sverige. Nästan hälften av dem bara under ett enda år, pandemiåret 2020. Det här visar de senaste tillgängliga siffrorna från Handelns utredningsinstitut, HUI. Det är framförallt i landsbygdskommuner med besöksnäring vi har sett en hel del tapp. Och framförallt under pandemiåret har det varit mycket gränshandel som har stått still. Men vi ser ju även i sådana kommuner som kanske har lite handel, det vill säga inte så många butiker, att procentuellt har ju då kanske en stängning av 5-7 butiker fått en stor påverkan. För tredje året i rad blev det alltså färre butiker. I hela landet försvann 7% av affärerna under treårsperioden. Bland de kommuner som sticker ut återfinns Strömstad med ett tapp av butiker på 19%. Med en extremt stor gränshandel med Norge blev stans butiker ett offer för pandemins stängda gränser. Men motsatsen sker också. Strängnäs, en pendlingskommun med en stark befolkningsutveckling. Där har antalet butiker ökat med 10%. Ja, men man handlar mer lokalt än att åka till Eskilstuna till exempel, när det finns i stan. Ja. Vad tänker du om utbudet som finns då? Ja, för mig som tycker det är kul med så här små krimskrams och inredning och sånt så tycker jag att det är jättebra. Men omvandlingen av butiksnätet är inte klar.
Vi befinner oss i en slags strukturomvandling där vi kanske närmsta 10-15 åren kommer se en ökad försäljning då i e-handelskanalen och där den fysiska butiksbeståndet behöver hitta sitt sätt att bedriva butiken, liksom en ny digital tillvaro. Vinnarna i e-handeln tar över allt mer och effekterna av pandemin klingar av är lågprisbutikerna. Där öppnas nytt. Idag omvaldes Ebba Busch som partiledare på Kristdemokraternas riksting i Norrköping. Och det är för ett parti som de senaste åren intagit en hårdare position i frågor som kriminalpolitik och flyktingpolitik. Och en del medlemmar har numera svårt att känna igen sig. Det finns ingen vetenskaplig evidens som säger att brottsligheten minskar om du låser in och förlänger straffet. Flyktingpolitiken och KDS? Ja, jag menar att man ska akta sig för att ta skarpa formuleringar när man talar om flyktingpolitiken. För det är medmänniskor. Han är en av dem som har uttryckt oro över Kristdemokraternas allt tuffare profil och närmande till Sverigedemokraterna. Det finns andra som också känner den oron, men ingen vill prata öppet om det här. Däremot finns flera som vill förklara varför politiken har förändrats. Jag själv har varit en ung tonårstjej som gick hem med nycklarna mellan knogarna för att sen komma hem och höra på nyheten om hur en dömd våldtäktsman fick bara några månader i fängelsestraff. Verkligheten blir tuffare och då måste också politiken bli det, men de varma värderingarna är ju de samma hela tiden. Och det är just de där varma värderingarna som man nu verkar försöka lyfta fram här på rikstinget. Många uppfattade inte minst partiledarens tal igår som ett budskap till de oroliga. Talet kretsade ganska lite kring brott och straff och ganska mycket om värderingar och omsorg. Jag tyckte att det kom fram mycket av de synsätt och värderingar om etik och familjens roll, skolans värde. Det kom fram på ett bra sätt. Och någonstans verkar budskapet vara att det är utvecklingen i samhället som har format en ny profilering av partiet. Men att väljarna ska komma ihåg att det gamla partiets själ ändå finns kvar. Vi måste ha straff som står i relation till kränkningen av brottsoffret för att det på så vis är möjligt att uppnå en rättvisebalans igen. Samtidigt som vi betonar det förebyggande arbetet med familjens betydelse till exempel. Så jag hoppas många ändå ser helheten. Verkligheten har förändrats, men våra kärnfrågor och vårt kärnförhållningssätt är detsamma. I USA så har domstolen i Los Angeles beslutat att häva förmyndarskapet mot den 39-åriga världsstjärnan Britney Spears. Official, the conservatorship of Britney Spears has been terminated. Sen 2008 har Spears levt som omyndigförklarad och det är hennes pappa som varit hennes förmyndare och därmed bestämt över hennes förmögenhet. Fallet har väckt debatt i USA om reglerna för förmyndarskap. Många efterfrågar nu en reform. Although Britney is free and that was always our main goal, this movement is going to morph into something even bigger and we're going to continue to fight these injustices because nobody deserves to be enslaved by the system the way Britney was and the way so many conservatives around the world are. So we're not done yet. We're going to take a break to celebrate, but we're going to keep fighting. Nu vädret. Hur blir det, Jannike? Ja, men det är ju fortfarande ganska lugnt och stillsamt väder som vi har över landet eftersom det är en högtrycksrygg som sträcker sig upp över oss ända ner ifrån de västra delarna av Europa här som vi ser. Sen har vi också ett ganska intensivt lågtrycksområde här nere över Medelhavet som rör sig österut med en hel del ganska kraftiga regn och åskskurar. Kall luft har vi i de östra delarna av Europa, mildare luft är det i väster och här ute över Atlanten där laddar också nya lågtryck som kommer ta sig in över oss i början av nästa vecka. Men även imorgon så blir det rätt lugnt väder i landet. Högtrycksryggen ligger kvar och det betyder fortsatt ganska mycket moln här i söder och ganska fuktigt är det också med en del dis och dimma framförallt under morgonen. I norr så blir det ganska klart väder och kallare som vi ser minusgrader på de flesta håll i Norrland även mitt på dagen. Till kvällen så blir det ungefär samma läge. Vi har mest klart och kallt i norr men molnen tätnar nu västerifrån när ett lågtryck närmar sig. Och i söder så är det ganska tjocka moln som ligger kvar. Och i början av nästa vecka ja, då passerar ett område med snö här längst i norr. Mild luft bör strömma upp söderifrån så temperaturen kommer också nu att stiga längre norrut i landet. Fredrik. Tack Jannike.
Vi kommer att fortsätta och följa vad som hände i Glasgow på klimattoppmötet. Nu lämnar vi över till Sportnytt och önskar trevlig kväll.